skulle skicka blommor idag, hur skulle du gå tillväga då? Jag skulle logga in på internet. Gå in i en blomsteraffär? Räknas det att cykla med dem själv? Jag skulle nog beställa via internet. Om jag inte är i samma stad. Jag skulle ringa till en blomsteraffär i Göteborg som jag känner sedan gammal. Jag skulle nog gå in på blomsterhandeln. Då går jag till en blomsteraffär. Ja, du gör det. Internet. Eller ringa. Eller ringa, okej. Okay. Ja. Och vart ringer du då? Till blomsteraffären. Ja, som är någonstans i närheten. Nej, det kan vara så. Någon som ser liksom häftigt på internet. Det syns som så här lite annorlunda. Då skulle jag nog kolla på internet om det fanns någon leverantör av blommor som jag skulle kunna använda mig av. Och vid vilken situation skickar du blommor eller vill du skicka blommor? När någon sörjer. När man är kär i någon, eller när man alltså, är tillsammans med någon, eller vid någons födelsedag, eller när man firar något. Ja, så det är lite blandade skurar, både vid speciella tillfällen och fast även... då får man ju välja olika blommor, va? Känner du till någon så som olika blommor? Nej, men jag tror jag känner igen symbolen med... Mars är det väl, eller Hermes är det. Inte flora? Ja. Så någon kan ta in flora, kanske? Ja, just det, ja. Någonting. Ja, just det. Jag vet hur det ser ut. Ja, precis. Djur och florist. Men det är helt rätt. Stånd på.